Jo då. Men även om jag är utlänningsvänlig i allmänhet och invandringsvänlig i synnerhet. Ja. Vi är så färgstarka, glada och förmodligen rytmiska också. Vad väntar ni på? Släpp inte händerna! Alla borde vi kunna leva tillsammans med varandra. Inom parentes igen. Hur står det till med kvinnokampen i era respektive länder? Inte som hos oss, va? Vet inte vad loppmarknad är. Vad kan det vara då? Ja. Tänk på det nu. Långt inne hos allt för många svenskar sitter en förvrängd bild av ett slags... Är jag inte som folk är mest? Och jag gillar era speciella ansiktsuttryck. Vill vi leva i ett land där människovärdet respekteras? För att tortyr och dödsstraff tycks upphöra till en sport hos er. För att ni förlorar era fotbollsmatcher och för att ni är världens största klantskallar.